Hej snälla, välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska jag ta och visa mina favoriter ifrån Dollarstore. Alltså jag älskar såhär Dollarstore, eller alltså sådana ställen bara älskar jag. Och liksom det är både billigt och bra. Så att jag verkligen tycker om det. Och här blir det i alla fall så har jag då några av mina favoriter ifrån Dollarstore. Och jag vill också bara ta och säga att alla dessa grejer är, alltså det är inte Dollarstores egna verk, utan det är liksom grejer som jag har köpt på Dollarstore. Okej, bra, då har vi fått klart det. Och det är allt från smink, skönhet, hudvård, hårvård, pyssel, lite inredning, kläder, lite allt möjligt här faktiskt helt enkelt. En god blandning. Och det var lite större att jag skulle ta fram alla grejer inför den här videon. För att jag insåg att jag har tagit ut på så mycket grejer som är från Dollarstore. Så att typ mina favoritgodisar och liksom alla sådana saker. Och massa skönhet också har jag använt upp. Så att det blir lite mindre grejer än vad jag tänkte mig. Men det är ändå en del. Ja. I alla fall, innan jag sätter igång så vill jag bara ta på mig att glöm inte att använda koden 20FANNYS för 20% rabatt på Chic Hells hemsida. Allting är ute i Rio Beauty och influencer-kollektioner, men annars allt på deras hemsida där du bland annat kan ta och klicka hem den här snygga och mysiga tröjan som jag har på mig just nu. Och koden gäller bara idag och imorgon, så att jag kommer skriva allting i beskrivningen och jag kommer också ta och länka min senaste video om du vill se lite mer kläder från Chic Hells. Men i alla fall, jag ska bara hoppa in i den här videon. Jag är väldigt sugen på att jag är i alla fall väldigt sugen på att börja med smink. Så jag tror jag gör det. Det första i alla fall är ifrån Teknik. Och ni kommer märka att det är mycket Teknik smink här. Men det är bara för att det är som nästan allt smink som Dollarstore har är faktiskt från Teknik och Body Collection. Eller Body... Vad heter det? Sandkist tror jag det heter. Eller så här. Ja, i alla fall. Första produkten är ifrån Teknik då och heter Mega Mats Eyeshadow. Och jag tycker den här är så fin. Det är då alltså... matta skuggor som är liksom bruna, ganska så neutrala skuggor som är perfekt typ att lägga i globlinjer. Alltså jag älskar typ dessa att lägga i globlinjer för att det är som en så här kall, snygg, enkel look. Vilket jag bara älskar. Så det här är verkligen en bra palett helt enkelt. Sen så har vi, alltså det här, har inte du testat den här så måste jag göra. Det här Get Gorgeous ifrån Teknik och det är en av deras magiska highlighters. Det här är verkligen bland det bästa på marknaden enligt mig. Grym, billig, allting, ingenting. Man kan verkligen inte klaga på den här highlighten. Och vem älskar inte highlighters? Den kostar 40 kronor på Dollarstore och det är verkligen ett kap. Vi har också bronzing eyeshadows som också är en favorit. Om man har den här ska man faktiskt använda den till highlight också. Riktigt pigmenterad här också. Alltså Teknik har faktiskt mycket bra smink måste jag säga. Sen har vi även två stycken Teknik-paletter. En som är väldigt färglad här, detta i alla fall en Color Fix Cream Contour, Cream Correcting Corrector Palette. Alltså det var en Color Corrector. Och det är alltså 8 stycken skuggor. Och det man helt enkelt gör med Color Corrector är helt enkelt typ att om man kanske tycker att man är lite röd och sånt så tar man typ den gröna för det liksom neutraliserar ut det och så här. Personligen brukar inte jag använda det så jättemycket, men om du brukar Color Correcta så tycker jag att det här är ett bra alternativ. Eller om du vill ta och testa det. Det är perfekt också nu när Halloween börjar komma upp, då ska vi så använda den. För att man liksom inte vill slösa någon så här jättedyr palett. På mina Halloween-videos, som ni hoppas verkligen att ni tar och klänklar om. Det är i alla fall jag. Sen har vi också en jättefin bronzerpalett. Den här är perfekt om du typ vill ta och lite se vilken bronzer som är din favorit. Alltså typ så här, gillar du glitter bronzer, gillar du matta bronzer, gillar du skimmer bronzers, kalla, varma. Alltså gillar du lite mer åt det här rosa hållet, lite mer åt det orangea. Alltså lite så här, vilken underton gillar du? Alltså lite så här. Vad du har för typ av brons som du tycker om. Och det är alltså Bronze Palette från Teknik. Superfin. Sen så har vi, jag tänkte att allt smink, nej, vi har en till. Och det är då alltså ifrån Teknik också. Och det är Color Fix Concealer i färgen Sand. Och jag har faktiskt inte använt den här concealer på ett litet tag. Men ett tag så använder jag den här typ varenda dag. För jag tycker verkligen att det är väldigt bra. Kan vara lite trög ibland att blända ut. Så man får verkligen se att ha som blött sin beauty blender. Men jag tycker att det är en bra concealer. Okej, det var i alla fall allt smink. Så ska vi ta och gå över till skönhet och lite hudvård och sånt. Alltså ansiktsmasker. Jag älskar den här från Garnier. Och ansiktsmasker överlag. Och typ nästan alla ansiktsmasker som jag bara sen här vill verkligen ta och rekommendera i den här Dollarstore-videon. Videon. Har jag använt upp. Så det var lite störigt. Men kolla på mina ämnesvideos. Där kommer ni verkligen liksom få veta vilka ansiktsmasker jag tycker om och sådär. En här från Garnier. Har jag tagit ut på en gång tidigare och jättehärlig. Man lägger in här i kylskåpet för att få en cooling effekt. 10 kronor,
ett kap. Bland den bästa hårinpackningen på hela marknaden. Och jag säger älskar den. Eller enligt mig så är det bästa. Så att här kan jag inte rekommendera. Från L'Oréal Paris. Vi har även det här köpte faktiskt nyligen på Dollar Store. Vi skulle bara in lite snabbt och köpa så här kattmat och sånt. Vi är katter så att vi brukar alltid köpa kattmat och typ kattleksaker och sånt saker på Dollar Store. Så att har du katter eller husdjur och sånt, köp det på Dollar Store för att de har mycket bra grejer. Och då såg jag den här och kände så här, jag behöver faktiskt en ny sån här. Eller kände så här, jag behöver en ny sån här för min tid har faktiskt gått sönder. Och det är då alltså en sån här silikonapplikator för ansiktsmask. Så jag tänker ta och applicera ansiktsmasken och så liksom både använder mindre produkt så att du kan ha mindre produkt kvar. Plus att det är mer hygieniskt och man behöver inte kladdig, vilket jag också tycker är bra. Så det här är ett riktigt bra, jag tycker alla ska ha en sån. Jag brukar alltid lägga med sådana giveaways. Så att det är ju en favorit of mine. Sen så har jag också våtservetter. Det här brukar vanligt fall komma i två pack men jag har vänt upp den ena. Och fin förpackning i Frasens och doftar gott. Och våtservetter går alltid åt. Så att det är bara någonting som man behöver. Superbra också om du typ, kanske har typ dammigt så här på fönsterbrädet eller sånt där. Och du bara ta bort det. Alltså använd våtservetter för att det funkar faktiskt riktigt bra. Det är ett såhär hack, lifehack. Och sen så har jag också två stycken ansiktsmasker. Både från Sens. Jag har inte börjat använda här nu. Men den här tycker jag fan väldigt mycket om. Men det finns lite olika designer. Och det här är en guldansmask. Och den här är bara så glittrig. Sen så har vi även alltså dessa scrunchies. Kolla in färgerna. Alltså man kan inte titta på de här och bara utan att säga wow. För att de är så fina. Alltså färgerna. Alltså de är verkligen superläckra. Jag hoppas att färgerna går fram i genom kameran. Sen så har vi också. Kanske inte passar jättebra nu. När det liksom börjar bli vinter. Liksom är höst och sånt. Men den här köpte jag i alla fall i somras. Och det är jättebra att förvara sina glasögon i sån här. För liksom både skydda glasögonen. Och typ om man ska kanske iväg och sånt. Superbra att bara slänga ner glasögonen här i. Eller alltså såhär. Jag har mina solglasögon här i. Eller en av mina. Jag tog rosa solglasögon bara för att förpackningen är rosa. Jättebra. Och typ om man har handväskor och sånt. Så liksom inte. Det behöver bli repor och sånt på glaset. Sen så har vi också ett par örhängen här från Dollar Store. Och det här är faktiskt från Dollar Stores egna märke. Så det här. Ja. Och det är i alla fall massa silver örhängen som är då alltså såna här runda örhängen som ni ser. Jättefint. Sen så har vi också, jag tror att det var alla skönhetsgrejer. Så ska vi kanske gå över på inredning. Då har jag med två stycken små ljus här. Och de här köpte jag första gången jag var inne på Dollar Store. Och då har jag alltså en i coconut och en i watermelon. Och jag brukar också filma när jag är på Dollar Store. Så att jag kan ju ta och lägga spellistan med alla mina vloggar om du vill ta och spana in när jag köpte dem. Och sen nu senast jag var på Dollar Store så köpte jag då alltså dessa. Och det var lite konstigt för nu när jag såg det jag tog fram dessa. De har ju, alltså ser ni förpackningen? Båda dessa kostar 20 kronor styck. Ja, jag tycker det var lite konstigt, men det är i alla fall jättegott. Den ena doftar pink peony och den andra också doftar luxury linen. Ja, uttalet satt ju perfekt. Sen så har vi, det här är faktiskt jättebra. För dig som tränar och träningsgalen som jag så är detta perfekt verkligen. Detta är nämligen alltså en handduk. Alltså en, oj gud, en träningshandduk. Så att liksom, typ man liksom tränar jättemycket och liksom känner att man tvättar sånt kan man liksom bara ta och torka av. Och sen bara fortsätta kötta. Det här är faktiskt jättebra, jag älskar den. Superbra. Spana in träningsgrejer och sånt på Dollar Store, det finns faktiskt som har väldigt bra. Och på träningsavdelningen sitter man även den här. Eller i alla fall där jag hittar den här. Och detta är då alltså en vattenflaska. Som ser ut. Sen här använder jag när jag tränar. Och jag tycker också att den är väldigt snygg, men liksom helt enkelt. Liksom, det är typ hur mycket vatten man ska dricka under dagen och sånt. Inte för att jag använder den som det. Men jag tycker att det är väldigt praktiskt och bra. Och nu tror jag att ni kan se att jag har vatten här i just nu. Sen så har vi även här. Alltså det här är bland det bästa köpet som jag faktiskt någonsin har gjort. Alltså helt ärligt. Och det är spen. Det här är nämligen ett. Alltså fyra i ett. Varför står det fem i ett? Det står fem. 5-in-1. Det kanske man kan använda något av dessa spel som någonting mer. Men det är alla fyra stycken olika liksom typ
brädor, man ska se. Jag hoppas att se att det är liksom fyra olika. Så jag har alltså då Fia med knuff, det här andra spelet som jag faktiskt inte har spelat någon gång, det här ormspelet som jag älskar, och schack som jag också tycker om. Och alltså det är så bra. Perfekt att ha med sig till stranden. Bara spela hemma. Det tar liksom, istället för att ha liksom då fem stycken spel, så behöver man bara ha ett. Så det ser alltså då ut så här. Och sen så öppnar man. Och så ser det alltså ut så här. Så du har liksom dina olika pjäser här. Schackpjäser. Och så har alla dina sån här med pjäser. Och så ser det alltså ut så. Alltså det är verkligen så smidigt. Och så tar du bara stänga in. Och så har du alla pjäser förvarade här i. 30 kronor. Nej, men alltså det är ett kap. Alltså riktigt. Köp den, för den är verkligen så bra. Sen så har vi det här. Och detta är då alltså från Loombands. Och det här är sådana bra Loombands. För er som gillar Loombands. Du vet vad jag snackar om. Alltså sådana stretchiga Loombands. Det är de bra Loombandsen. Och då ser det alltså ut så här. Man får massa olika fina färger. Typ lite neonfärg nästan. Och sen får man också en liten platta här längst upp. Och lite sådana saker. Så det här är verkligen ett bra sätt för dig som gillar Loombands. Och gillar att pyssla. Sen så har jag också en fin marmorpenna. Det var jättekonstigt, för jag såg när jag var på Nova Story, så köpte jag den här. Och den har kostat 10 kronor. Men sen så såg jag att det kostade 2 för 10. Så det var jättekonstigt. Men ja, jag råkade köpa en skrapa. I alla fall är jättefin. Jag tycker verkligen om marmor och guld är snyggt. Och strumpor. Allt är bra. Då läste jag att ha det för bra pris. Man behöver inte köpa sig jättedyra strumpor, utan strumpor är strumpor. Och sen, sist men inte minst, har jag nämligen 2 stycken liksom basic plain linnen. Som alltså då ser ut så här. Alltså jag tror ni vet hur linnen ser ut. Och alltså jättebra, typ om man ska ha liksom under någonting, eller liksom bara typ om man kanske har den här, så kanske man har skjorta över någonting, och så kanske vill typ ha skjortan uppknäppt eller någonting. Så är linnen verkligen alltid bra. Eller om man bara vill ha ett linne. Jag tror de här kostar typ 30 kronor. Ja, 30 kronor. Jag har nämligen prislappar kvar på henne. Så att 30 kronor för linne. Det är faktiskt ett bra pris, tycker jag. För liksom ett basplagg. Men i alla fall, detta var mina favoriter ifrån Dollar Store. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och jag vill också bara säga att har du typ husdjur och sånt, alltså spara verkligen in Dollar Store. Alltså vi har typ köpt så många våra, eller typ, vi har köpt väldigt många av våra kattleksaker, alltså typ vår kattmat, typ kattsand, katt... Alltså liksom typ torrfoder, man ska säga, blötmat, alltså allting sånt, typ godis och sånt också till katterna, och vanligt godis till människor. Alltså allt sånt, det är så bra verkligen att spana in det på Dollar Store, för att det blir verkligen billigare, och mina katter tycker verkligen om de leksakerna faktiskt. Billigt och bra, alla gillar Dollar Store, alltså hallå. Men i alla fall, glöm inte att använda koden 20FUNNYS för 20% rabatt på nästan hela Chicels hemsida. Allt är ute i Rare Beauty och infosektioner, men annars allting. Då bland annat klicka hem denna snygga, var tog den här vägen? Så. Den här snygga tröjan som jag i alla fall har på mig just nu. Och alltså hur mysig är inte den här? Alltså, på 1-10. Bland det mysigaste som finns. 10, alltså definitivt. Men i alla fall, hoppas att du tittade på den här videon och har fått lite inspiration vad du själv ska köpa när du åker till Dollar Store. Men i alla fall, om du gillar videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera, så blir jag jätteglad. Ses i nästa video. Hejdå!